Ulf, jag går bara ut och tar emot lite varor. Okej. Röka är nog det dummaste man kan göra. Jag har rökt i 40 år. Så fort kameran är av så tar jag ett blås. Men nu får det vara nog. Mitt nyårslöfte blir att fimpa för gott. Och är du rökare så hoppas jag att det blir ditt nyårslöfte också. Gott nytt år.